livsvakuum. Vi har separerat, jag och min själ. Rastlös vankar jag runt min ledsna kropp. Stryker mig tröstande och obemärkt över kinden. Önskar kraften fanns i bara oss. I mig och min livsande. Jag längtar ständigt efter tryggheten. Efter att finnas av kärlek och åtrå i någons hjärta. Nu bor jag inte ens i mitt. Likt ett djur runt sitt tilltänkta ro. Stryker anden runt sin boning. Sörjer sin amazon. Saknar förmågan att än en gång resa mig. Placera mig i mitt nav av kärlek och drömmar. Så många gånger har jag klarat det. Likt fågel Fenix borstat av askan och sorgen. Stolt sträckt min hals. Så lycklig att i allt ändå vara jag. Men inte nu. Nu ser jag bara ironin i att jag överlevde.